Tack, tack, tack. Hej, hjärtligt välkomna till ett härligt fint påskavsnitt med Kapten Mat. Och idag är det en lite annorlunda dag. Det är ju påsk och då är det ostontid för Kapten Mat. Så att idag så blir det en stor härlig tallrik med ostron, franska fina ostron. Och för att vara på det riktigt franska sättet så får man ha någonting att dricka till. Och då har vi lite pernod. Man kan ju ta pastis eller någon annan god sak också, vad man nu har i byrålådan. Så. Men lite pernod och så lite vatten på det. Så har man lite grann och gotta sig med medan man håller på och öppnar ostron. Det är ett litet arbete i sig. Glad påsk. Så har vi den gula färgen också. Mm. Fantastiskt. Jajamensan. Då ska vi se ostron på fiskaffären och inhandlade ett dussin. Och så där ser godsakerna ut. En sån här härlig låda, 170 kronor, kan vara en bra investering till påsken. Och sen då, som jag visat i tidigare avsnitt, min härliga ostronbok som jag läser väldigt ofta. Använder den en gång i veckan och går in och läser den. Och här har jag min lilla specialkniv att öppna ostron. Fyll upp rejält med is. Så, idag är vi faktiskt sponsrade av McDonald's kan jag säga. Med isen. Så är det när man är influencer och man är lite småkändis. Då man har en enorm skara följare där ute. Då ringer man några samtal och så vips. Så har man lite is. Så är det med det. Naturligtvis så måste vi ha en flaska god champagne nu när det är påsk och allt också. Det är fantastiska vårdagen som har kommit. Så, då ska vi se om det blir påsk hos kaptenen. Det blev jäklar, inte. Jäklar vilken påsk det blev hos kaptenen. Jajamän. Här händer det grejer. Det var en riktig påsksmäll skulle jag vilja säga. Ja, det blev tre glas i varje fall. Det var ungefär vad vi skulle ha. Så har vi de här fantastiska ostronen. Så ett fat med ostron och ett glas champagne. Kan det bli bättre så? Nej, jag tror inte det. Glad påsk.